All right, hörni, det är lördag och Allsvenskan är äntligen tillbaka. Jag kommer tippa 3 matcher i den här shorten. Och den första matchen som börjar nu bara om typ 50 minuter, det är BP AIK. Och jag hoppas att BP vinner, för det är bättre för Blåvitt. Men jag kommer tippa att AIK faktiskt har steppat upp gamet lite här nu. Så jag tror att AIK vinner med, jag tror det blir en 0-1 match, en ganska trökig match. Men jag tippar på att AIK tar hem segern. Sen ser det Malmö-Sirius. Och där är det ju bara, det är bara Malmö där. Så jag tror det blir en walk in the park. Tippa på 4-0 till Malmö. Sen imorgon är det mitt kära Blåvitt som möter Halmstad. Och jag hoppas och håller tummarna att Blåvitt faktiskt kammar hem en riktigt viktig trepoängare nu. Och tippa på en 1-0 vinst för Blåvitt. En knapp än, men ändå 3 poäng hem till Göteborg. Ha det gott så länge. Tjena.